Innan den här videon börjar så vill jag ge ett stort tack till alla som kollar på min senaste 90GQ-video. För den är snart uppe i 21,000 visningar och det är faktiskt helt sjukt mycket visningar, hörrni. Så tack så fan till alla er som kollar på den videon. Den videon kommer också finnas länkad här i beskrivningen om inte ni har sett den. Men, jag har ju kommit på en grej. Ni har ju faktiskt inte fått sett mitt hus här på 90GQ-servern. Och det är ju typ för att det inte riktigt har varit klart. Men numera så är mitt hus helt färdigt. Eller helt färdigt kan jag inte riktigt säga, men det är färdigt. Både utsidan med trädgård och insidan med väldigt coola, häftiga grejer som ni kommer få se alldeles strax. Men det första man ser egentligen när man kommer mot mitt hus, det är ju min fina trädgård som jag har byggt upp idag. Och shoutout till Olof, Badank och Adamde som också var med på ett hörn och hjälpte till att bygga det här. Det är ju en riktigt fet trädgård med det är så hänggunge, det är så bord, man kan sitta och fika och fontän och det är ett riktigt mysigt ställe bara att hänga på allmänt. Och jag personligen tycker att det passar in riktigt jäkla snyggt här i omgivningen. Och nu kanske ni undrar, vad fan har hänt här borta Emil? Varför är det platt? Ska det byggas en fotbollsplan här eller vad är det som är planen? Haha, planen, fotbollsplan. Det är så här, här var ju faktiskt växthuset som Duno byggde. Men Duno själv tycker att här ska stadshuset ligga istället. Så han rev det faktiskt självmant med hans eget förslag för att få plats med stadshuset. Och det här var också ganska ironiskt, för när jag byggde mitt hus här, då tänkte jag så här, okej, men nice, jag bygger mitt hus här borta så jag kommer ifrån centrum lite grann. Det komiska är nu då att jag kommer bo bara liksom några meter ifrån stadens stadshus. Så att jag kommer ju bo typ nästan mest i centrum av alla, känns det som. Lite komiskt. Men i alla fall, så här ser utsidan av huset ut. Det är ett hus som sticker ut lite från berget kan man säga. Taket är också en ganska speciell design, men jag personligen tycker att det inte ser helt fel ut. Hela husets front är mer eller mindre en glasvägg med lite pelare och lite blomkrukor på utsidan så här. Utsidan kan man säga vad man vill om, det är inte det snyggaste och det var aldrig min tanke heller. För att jag ville lägga krut på insidan, för det är ju trots allt insidan som räknas, det vet ju allihopa. Så här ser det ut när man kommer in i mitt hus, det är en väldigt öppen yta här. Och man ser direkt lite coola saker, bland annat att jag har ett monsterakvarium. Och vi kommer se mer av det alldeles strax. Men det första man ser, det är ju mer eller mindre den här väggen. Och många av er undrar, bara, Emil, vad är det där för vägg? Den ser ju jättecool ut, men vad är det för något? Det här är ju min Instagram. Jag har visat den här tidigare i andra videos, men nu är den ju completad. Och här ser ni hur alla items bara rullar ner. Här ser man att det blir lite glapp, men det är för att nu börjar itemsna loopa. För att grejen är att de rullar ju ner så här på väggen, lite så snyggt, så bara glider ner. Sen åker de ner här i ett vattensystem, och så åker de upp igen, och så loopas de om igen. Och i början så hade jag den här igång hela tiden, tills en dag när Marcus kom och bara, Emil, du vet att du bryter mot lagen. Jag bara, va? Vadå för lag, Marcus? Vad snackar du om? Är du högel? Och han bara, nej, det står här i 90GQs regler att man inte får ha redstone-klockor aktivt igång hela tiden. Och jag bara, fuck. Så min kära vän Adamde, han kom hit och installerade en timer. Så att när jag trycker på den här knappen, vilket jag gjorde precis, då sätts den igång i en timme. Och sen stängs maskinen av helt enkelt. Så att nu är den här helt laglig och får användas. Och ja, den är jävligt rolig att kolla på. Jag kan stå här och kolla i hur länge som helst. Det är så satisfying. Men vi kan ju inte stå och kolla på den här hela dagen, tyvärr. Här bakom min Instagram, just det, jag kallar ju den här för Instagram också. Det kanske jag ska nämna. För det är liksom, man kastar upp grejer som man vill skryta om här. Så det här är min Instagram-vägg. Här bakom så har jag mitt eget sorteringssystem, automatiska. Man kastar in grejer här och det sorteras. Har också lite manuella lådor för saker som inte får plats här. Här har jag en ugn där jag har smält en jäkla massa glas och annat gött. Här bakom ska jag egentligen sätta två dörrar så inte man kan se in. Men nu kan man se in. Jag har också en till ugn här för att jag har en glasaffär och behövde smälta en jäkla massa sand, så då behövde jag en till ugn.
Men det finns inte så jättemycket mer att se här bakom faktiskt. Det är sorteringsmaskinen som går runt så här. Här bakom har jag inte byggt någonting. Någon tycker jag ska bygga ett Harry Potter-rum. Kanske, varför inte? Här precis vid trappan ser man min fina typ kristallkrona i Greysmoys. Det är ju liksom inga kristaller, men det är typ en kristallkrona. Nej, jag vet inte vad det är, men det ser ganska bra ut. Tyvärr här så har inte jag kommit på vad jag ska bygga för någonting. Det är en sån väldigt öppen yta och jag vill ha någonting här, men jag vet inte vad. Så ni som kollar just nu, skriv i kommentarerna vad som skulle kunna passa in här på den här ytan. Så skriv här under, massvis med tips. Men precis innan man går upp i trappen då, så har vi ett litet soffhörn. Man kan sitta här och hänga och bara prata av sig med polarna och kolla ut på fina trädgården. Har lite armor stands här. Jag älskar armor stands. Jag tycker armor stands kan passa in överallt. Så att jag bara slängde in 2 armor stands här för att väggen såg så jävla platt ut. Behövde lite mer former liksom. Lite dekoration där uppe. Men här har jag min first aid-låda. Och då tänker ni, vadå first aid, Emil? Utfall du skadar dig, skulle du gå här och plocka plåster då eller? Nej, nej, nej. Det här är nödsituationer. De gånger jag dör så ska jag kunna spana där uppe i min säng, springa ner hit, slå sönder glaset för att sen hoppa in och kunna ta det som finns här i kölkelådan. Och här finns det allting som jag ska behöva för att kunna ta mig tillbaka till den platsen där jag dog för att hämta tillbaka mina grejer så säkert som möjligt. Och det är inte många som vet vad en sån här gör, en recovery kompass. Den här kompassen pekar nämligen mot platsen där du senast dog. Så om jag skulle följa den här kompassen nu, då skulle vi komma till den platsen där jag senast dog, helt enkelt. Och den är jäkligt nödvändig att ha om man till exempel dör i en gruva. Någonstans, du har ingen aning om vart du är egentligen, du kommer inte ihåg kordsen. Då är den där guld värd att ha. Och så har jag lite andra ja, nödvändiga saker, raketer och elytra och totems och grejer. Men det är också en jävligt rolig inredningsdetalj att ha en sån här first aid grejsmojs. Men, går vi upp här, då kommer vi till mitt monster-akvarium. Det var samma problem som jag hade här nere. Jag tyckte väggen blev för platt och jag hade liksom ingenting att stoppa in här i väggen. Då tänkte jag, men vad fan, jag bygger ett akvarium här. Men jag har ju ett akvarium redan där borta. Så då tänkte jag, vad ska jag ha för akvarium? Jo, men varför inte Och då tänkte jag, varför inte bygga ett monsterakvarium och bara stoppa in så här rare monster, coola, häftiga monster liksom. Alltså, vad håller de där på med? Jag personligen tycker att det här är jäkligt coolt och jag vill stoppa in mer rare monster här. Men jag vet inte vad man kan stoppa in för coola rare monster. Det är också en grej som jag kan skriva här under. Skriva här under vad jag ska ha för monster i mitt monsterakvarium. Men fortsätter vi från monsterakvariumet så kommer man upp hit. Här är ju typ mitt kök slash matsal. Man kan sitta här och äta bröd och råttkött och tårta och grejer. Ja, det är faktiskt inte så jättemycket att se här. Det är bara ett vanligt kök liksom. Här däremot är min hallway med riktigt coola armor stands. Och de här armor standsen, det är alltså 4 läderarmor med armor trims och olika färger. De här kostade mig 160 diamanter. Jag köpte alltså armor trims, de svåraste armor trimsen att få tag på, köpte jag av Adam för 160 diamanter. Och var det värt det? Svaret, ja, jag tycker fan att det är värt det. För att de passar så jäkla bra in här. Det är en så cool inredningsdetalj. Så jag tycker det är värt varenda diamant. Och här bakom så har jag faktiskt tänkt att bygga ett hemligt rum. Och jag har tänkt att bygga en toa här bakom. Men jag la till lite belysning och så i taket här under. Och då blev det så här att de här lamporna är precis här. Så att det kommer nog bli väldigt litet badrum. Men ja. Och fortsätter man igenom hallwayen här så kommer man till mitt sovrum slash kontor. Så det här jag kommer ligga och sova om nätterna. Och när jag vaknar då går jag och sätter mig här. Spelar lite Minecraft. Spelar in lite videos och redigerar, ni vet. Sen när jag har redigerat då går jag hit och kollar på mina fina fiskar. Och sen går jag och klär på mig och hoppar ut här för att arbeta resten av dagen liksom. Nej, men det finns lite grejer kvar som är kvar på huset. Bland annat toan där uppe då ska jag ju bygga klart. Eller bygga, den existerar inte ens. Sen här bakom så i framtiden har jag tänkt att man kan bygga olika farmer och så här bakom. Man förlänger den här korridoren så den bara går rakt igenom den här grillen här.
Så kan man bygga farmer eller andra grejer om jag behöver något mer rum i framtiden. Så finns det fullt med utrymme hitåt. Tills vi krockar in i sorteringen. Men det problemet tar vi då. Om jag ska personligen rata mitt hus så tycker jag fan att det är nog fan en 8 av 10 möjliga. Det är så pass väl inrätt och stort. Och det är mycket detaljer. Det är mycket häftiga grejer som den här Instagrammen. Och så monsterakvariumet. Som mitt first aid-paket där. Alltså alla de här grejerna gör huset väldigt unikt. Sen kan jag också passa på att visa Max hus. Han bor ju bara några, ja vad är det där, inte ens 100 meter eller 100 blocks ifrån mig bor Max. Och han har faktiskt också fan steppat upp i byggandet. Det här är riktigt snyggt byggt faktiskt. Sen råkar jag också veta då att Max har fått hjälp av Olof och Barank. Men vi säger att det är Max som har byggt allt det här. Men riktigt snyggt byggt Max. Du har ju faktiskt en toa, den är jag väldigt avundsjuk på. Jäkligt stor toa. Det jag skulle vilja ha med min toa, som är en väldigt rolig grej, det är att bygga en toa med en hopper där du kan faktiskt kasta i saker och du åker in i sorteringsmaskinen. Alltså kasta i skit, typ ja, men, grejer som ingen behöver. Så kan man bara kasta in det här och så åker in i sorteringsmaskinen. Det hade jag fan väl haft i min toa. Max håller också på att förbereda för att ha en egen Instagram-vägg här. Precis i hans hall. Så att jag får väl kanske ta och hjälpa honom att bygga upp det. Eller om Adam skulle göra det. Vi får se. Men jag tycker du har jäkligt snyggt hus, Max. Faktiskt. Snyggt byggt. Men vad gulligt. Kolla, du har ju katt Maxi. Med kattträd och kattmatta. Det var ju just ganska ironiskt, för jag och Max, vi bodde ju grannar tidigare här borta. Där är mitt hus och där är Max hus. Så vi bodde ju här innan. Men jag kände ju för att fan, jag har för litet hus. Nu när ekonomin kommer så vill jag bygga egen sorteringsmaskin, och jag vill ha egna farmer och så jag slipper köpa olika grejer. Så då tog jag ju mitt pick och pack och flyttade in där borta. Liksom lite utanför staden tänkte jag då. Och Max han bara... Ja, men jag hänger fan på dig Emil, så han flyttar ju också och bor precis bredvid mig som han gjorde innan. Så det är ju ganska roligt att Max, han stalkar ju mig. Jag flyttar ifrån honom för jag vill inte ha honom som granne liksom, men han verkar inte förstå det. En annan grej som jag kan visa upp innan den här videon slutar, det är min glasaffär. Här precis nedanför gameshowen så har jag byggt en liten glasaffär där jag säljer all färgad glas. Förutom tinted glass, för den, jag har inte byggt en farm riktigt för att fixa tinted glass. Men jag jobbar på det. Men annars så kan man komma hit och köpa alla färger av glas. Just nu kostar de 3 dia per stack. Jag ska sänka det till 2. Genomskinlig glas, alltså vanlig glas, kostar 2 just nu. Men det här ska sänkas till 2. Jag har tyvärr inte så mycket mer att visa i den här videon. Den blir lite kortare än alla andra videos jag brukar göra. Men så är det ibland. Jag har varit borta och så och inte haft tid att spela och redigera och då blir det tyvärr så här. Men jag kan ju säga, fortsätter vi att få så här upp mot 10-20 000 visningar på 90GQ-videosna, då kan jag säga att då kommer det komma massvis med mer videos och jag kommer lägga mer tid på YouTube. Så glöm inte att gilla och prenumerera hörni, för att det visar bara ert stöd och man blir mer motiverad till att hålla på med YouTube då. Men med allt det där sagt så tack så mycket för att ni har kollat hörni. Så syns vi i nästa video. Så får ni ha det så bra. Hej då!